Tjena hörni, innan videon börjar så vill jag bara ställa en superviktig fråga. Jag tänker att vi ska testa något nytt spel än bara svensk polis i LSPDFR. Så om ni har någon idé så är det jätteviktigt att ni skriver. Skriv ändå bara, vilket spel vill just ni se? Skriv det i kommentarerna så kan vi göra det. Nu hoppas jag att ni lutar er tillbaks, likea, prenumerera och njuter av videon. Vad gör han? Han åker ner här, okej. Vi får köra efter. Satan. Long life spent in a miserable way. Tjena hörni och varmt välkomna. Ska ni vara tillbaks till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag är det ett helt nytt LSPDFR-avsnitt som svensk polis. Jag har nyss spelat in ett helt avsnitt av det här. Men när jag märker att jag har avslutat avsnittet, jag har spelat in videon, alltså den var klar, då märker jag att fan, det är inget ljud i videon, inget alls. Så ja, det är väl bara att sätta sig och spela in ett nytt avsnitt i 20 minuter till. Men det är kul hörni. Och nu kör vi mot rött. Fan också. Glöm inte att likea och prenumerera. Jag uppskattar det mycket, mycket mer än vad ni tror. Det gör verkligen min dag. Och jag kan hoppas att vi når 1000 prenumeranter. Så längtar vi tills det i så fall. Men då tänker jag att vi ska dra på lite vanliga larm bara. De larmen vi får helt enkelt. Så det är väl det. Kör rakt in i videon. Okej, vi ska ha en terrorist som skjuter i en park där folk befinner sig. Nu är det ju natt, så det lär inte vara så många där. Vi ska åka dit prio 1, han skjuter bara. Och vi har inga patruller i närheten så vi får bara bränna allt vad vi har. Okej, vi börjar närma oss här. Vi ska se. Här, ja, redo. Okej, någonstans här ska det vara. Är det här nere i parken eller? Se, vart är han? Kom igen. Han ska ju skjuta här någonstans. Där, vart fan är han? Vart är han? Där. Är det han? Ja, det är han bara. Är det en tjej? Vad fan är det för något? Stanna, vi skjuter. Stanna. Nej, de springer mot kollegan. Nej, stanna. Lägg den ner. Men helvete. Hallå, tejsa kollegan. Fan. Ja, ligg ner. Släpp. En batong. Fan är det här? Har de gått runt och slagit på folk där alltså? Ja, perfekt. Okej, så där. Det där löste vi bra. Det tycker jag. Vi ska se. Skjuta hon till sidan. Så där. Ska ta och kolla upp hon. Så ska vi ta och söka igenom hon också. Jin Karuna. Okej. Inget olagligt där. Tänker att vi tar ett nykterhetstest på honom också. Se om hon är nykter. Se varför hon har gjort det här. Okej, hon verkar vara nykter. Men då tänker väl jag att vi tar och sätter hon i bilen. Så åker vi in med hon till häktet, så åker vi vidare. Okej, vi har en pågående biljakt som behöver oss på, så vi ska åka på det prio 1. Det ska vara här nere på motorvägen. Nej, vi tappade tyvärr personen, så vi får åka vidare. Vi ska ha en stulen polisbil, så vi ska åka på det prio 1. Han ska tydligen ha tagit den när han ska bli arresterad. Så ska han hoppa in i den där och ta den av... Ja, poliserna, våra kollegor, ska ha lyckats med något alldeles speciellt. Vi börjar komma i kappa nu. Så ska vi se, här är han, ja. Stanna nu, för fan. Öj.
Och hur många är i bilen? Det är en hittills. Jag tänker att vi behöver en till, till kollega. Vi har ju polisutrustning i den där bilen och allting. Så vi ska vara många på det här. Och där är en hög prio. Vi kan inte ha en små. Åh, japp. Okej. Nej, oj. Han håller på att köra in oss. Nej, han försöker preja oss. Satan. Vad ska han? Vad gör han? Där är en personbil. Vad fan. Nej, nu gasar han. Okej, han kör in mot stan. Det är inte bra. Oh. Lastbil. Akta då. Han kör ju så förbannad. Där kommer en personbil. Kan han köra upp här eller? Nej, okej. Ja, nu håller vi på tippa också. Våra kollegor hänger inte efter alltså. De är en bit bak. Ska se. Åh, vad gör han? Han åker ner här. Okej. Vi får köra efter. Åh, satan. Okej. Jävlar. Ja, där han fast. Ut ur bilen. Nej. Stanna ut ur bilen. Ligg ner. Stanna. Lägg dig ner. Perfekt. Men lägg dig ner. Helvete då. Lägg dig ner nu. Sådär. Perfekt. Okej, så där. Skitbra. Vi ska se här nu. Jag tänker att vi kan ta och kolla upp vem den här grabben är. Så ska vi ta och söka igenom han också. Han verkar påverkad av alkohol. Så vi ska ta alkoholtest också. Han hade en påse med heroin på sig också. Så vi har ju... Vi har ju skäl till att tro att han är påverkad av droger också. Vi ska ta alkoholtest. Vi kan inte ta drogtest här ute. Okej. 1,5 promille. Vad fan är som på honom nu? Vi ska se här. Jag tänker att vi tar och sätter han i bilen då. Så får vi ta med han in. Vi ska bara ta honom polisbilen. Eller undra är, kan våra kollegor ta han eller? Ja, perfekt. Får se, vi ska ta och ringa en bergare till den här. Så får de ta bort polisbilen. Får de söka igenom den där. Ska vi bara vänta på bergaren och så åker vi vidare. Okej, vi ska ha larm om en pågående knivhuggning. Så ska vi åka på DPO1. Ska vara här nere bara. Ska vi åka på det. Där ja, helvete. Okej. Nej, stanna. Släpp kniven. Släpp, sluta. Stanna, lägg den ner. Släpp kniven. Lägg den ner. Ja, har vi någon som springer eller? Jag vet inte, fan. Okej, vi behöver stanna trafiken först och främst. Annars blir det helt kaos. Vi ska, oj. Okej, vi ska ringa en ambulans till han. Och så ska vi se om vi kan rädda han här på plats. Jag vet inte riktigt vad som hände här. Men ja. Vi får se. Ska vi se. Ja men perfekt, vi lyckas rädda han. Då ska han få följa med ambulansen in. Så ska vi ta ett snack med han här. Så som pågår. Ska vi se. Tjena. Ska vi se vad han heter. Ska vi ta och söka igenom han också. Hans körkort har utgått. Påse med kokain hade han på sig också. Vi tar ett nyktert test på han också. Ska
kollegorna kan kolla om han är påverkad av någon sorts droger också när de... när de har... så han tar ambulansen med han in. Så... varför tog ambulansen med han in? Ah, ja, det blev så nu. Men då åker vi vidare helt enkelt. Vad är det här för bil? Han sprang bara, han fick panik. Ja, då får vi väl ta honom med den här också. Vi tar och söker igenom den. Vi vet inte om han var inblandad i det här eller något, eller vad det där handlar om. Clownmask. Ja, jag får väl ha vilka masker de vill. Vi ska ta och ringa en bergare till den här. Så ska vi bara vänta på bergaren så vi åker vidare. Ska vi ringa någon som ställer upp det där också. Okej, hörni, det blev väl inte en kortare video idag eftersom att jag redan har spelat in en jättelång video och jag har annat att göra också. Så jag hoppas att ni uppskattar det ändå. Glöm inte att like och prenumerera. Så hoppas jag verkligen att vi ses i nästa video. Hej då!